Vi kallar till heat nummer 2 i 100 meter frisim för damer. Bana nummer 0, Daniela Lidsen från OSK. Bana 1, Josefin Källström Spiff. Bana 3, Andrea Markovic Lindén Spiff. Bana 3, Julia Isaksson Åkersberga. Bana 4, Cecilia Eklund från Väsby. Bana 5, Signe Kling Åkersberga. Bana 6, Andrea Falang Spiff. Bana 7, Elise Kling Väsby. Och bana 8, Manasha Athayatas från Spiff. Och det blir Ellen som tar hem det här hitet på tiden 1.06.89 före Ursula Kimji S. Neptun på tiden 1.17.67 och Isabella Chrysostoma Sava från Neptun med tiden 1.32.58.